Det här är Max. Max är en modern chef som ansvarar för digital marknadsföring inom hans avdelning. Han blir dagligen bombarderad med data från olika marknadsföringskanaler. Han har fullt upp med att hålla i trådarna för den egna verksamheten, men borde därpå även följa med konkurrerande företag. Trots att Max har tillgång till flera olika verktyg och mängder med information har han svårt att hänga med. Han började därför leta efter en effektiv lösning på hans problem och fann Rivalfox, en observationsplattform för innehållsmarknadsföring. Med Rivalfox kan Max enkelt följa med hans egna och konkurrenters prestationer för mer än 15 olika digitala marknadsföringskanaler. Vare sig det är frågan om sociala media, nyhetsbrev, reklam på internet eller sökmotoroptimering kan Max tack vare Rivalfox samla och analysera all nödvändig data med ett enda program. Äntligen får han en överblick som gör att han snabbt och enkelt kan se hur bra olika innehåll når tänkta målgrupper. Max kan nu bara på några sekunder skapa rapporter och göra jämförelser med andra företag. Rivalfox, observationsplattformen för digital marknadsföring.